Så min tanke var att jag ville bygga en hotellsajt. Och jag hade några ledord. Jag ville bygga någonting som var enkelt, någonting som var visuellt och någonting som var socialt. Och grundtanken var att det skulle vara, så ledordet är så här, ja, men inspiration mer än en transaktion. Så att tanken är liksom hitta mysiga, härliga hotell kanske då. Och inspirationen kommer ju från Pinterest, som ni ser. Jag vet inte om det finns någon Facebook på den här, men vi testar. Så att här kan man, ja, se härliga hotell. Hasseludin Yasuragi. Ja, men här har jag faktiskt varit. Då loggar vi in. Så jag vet inte vems Facebook-konto det här är, men det är någon som är jättebra. Kom igen, TikTok, TikTok. Okej, okay, det är bra. Så, okej, okay, men okej, okay, sen, sen kan man helt enkelt recensera och den är helt liquid, man kan använda mobiltelefon här, jättehärligt. Titta på bilder